När ytterväggen ska resas kan man ta hjälp av en kofot för att få upp den de första centimetrarna. De fastspikade spillbitarna kommer att stoppa väggen från att tippa över. Lyft försiktigt. Spika in en spik i nedre hörn, sen kontrollerar man att allt är rakt. Det gör man genom att mäta 120 cm på ena sidan och 160 på andra. Om det är 2 meter mellan punkterna, ja, då är det 90 grader. Spika sen fast botten. Innan man fäster i sidan så kontrollerar man med vattenpass att det är rakt. Sen kan du spika fast väggen.